År 2035 ska Helsingborg vara en global stad. En stad som är uppkopplad och sammankopplad med omvärlden. För att nå dit arbetar Helsingborgs stad bland annat med att införa ett e-arkiv. Sedan omkring år 2000 finns det mer digital information än information i pappersform. Det här ställer nya krav på lagring och bevarande. Hur ska vi spara information som skapas nu för kommande generationer? Ett e-arkiv är ett system som möjliggör digital arkivering. Handlingar som skapats digitalt kan då också sparas digitalt i ett gemensamt system. E-arkiv är en viktig roll i arbetet att jobba mot en mer balanserad stad som är en viktig del i vår vision. Vi har både miljömässiga och ekonomiska besparingar att göra när vi nu satsar på e-arkiv som är en viktig parameter för framtiden i det arbetet. Vi kommer till exempel att kunna kanske skriva ut mindre papper. Vi kommer också på sikt att kanske kunna behöva mindre lokaler för att arkivera handlingar. Så att e-arkiv är definitivt en fråga för framtiden. Ett e-arkiv öppnar upp staden och gör det möjligt för dig att ta del av betyg, bygglovshandlingar, ritningar och mycket mer, oavsett om du är i Helsingborg eller på andra sidan jordklotet. I ett e-arkiv kan vi spara information av bevarandevärde och göra den tillgänglig. Det förbättrar vår service genom att allmänna handlingar blir mer lättillgängliga för dig. Vår service begränsas inte längre till en viss veckodag, ett visst klockslag eller en fysisk plats. E-arkivet är en viktig del i den öppna staden. Öppet för mig innebär att informationen är lättåtkomlig, och lättåtkomlighet är något som vi arbetar med inom stadsarkivet. Detta gäller oavsett om det är analog eller digital information. Helsingborgs stad gör sig redo för att påbörja resan mot ett digitalt arkiv. Första versionen av e-arkiv kommer att vara tillgängligt redan 2016.